fängelsen på träben och har en prostata som storsten och äter katt och hundmat varje kväll. Jag har knappast någon ledsyn och viskasen är svindyr, och fast jag inte längre hör något så ska jag höras bort till Tokyo. Vi gubbar på gång, så hör våran sång, för vi är de som ej får fjong. För här är gänget som rockar, men med rullstolarna krockar, för vi lever på elektricitet. Vart är pacemaken som pep? För vi är gubbar som rockar och med käpparna vi knockar. Alla puckorn säger att vi mår bra, vår pension den räcker en dag. Och inte en dag längre. Och man får bara handla på extra priser. Ja, eller börja snatta i butiken, det är det enda rätta. Eller råna en bank. Ja, vi har blivit rånade hela vårt liv. Nu är det dags för oss. Natur, jag kan råna dig, du. Let's go party. Yeah! Everybody!